Tak všechno po velkém ceně video, které vás přivede Minecraft, to vždycky budeme new let's play. Od Jdana, je už jde vědět dnes, od 5 lidí na poran, je nejde mykě. The Guildcraft. Hvíte the wood. Vi ska bara pausa lite grann så ska jag få ett mod. Okej, ett. Ja, tjena, jag är tillbaka om ni ska se. Minecraft Coder, ja, lots of mod. Nice. Är det 4 stycken nu? Herregud. Tar vi Guildcraft? Igen. Ja. Lägger jag inte. Och det här modet är så att det finns mer mobs och allting sånt. Hur efter som helst. Det är mycket sånt där tror jag det var. Och lägger jag inte. Yay. Vänta, vilken difficulty är vi på? Lätt. Den är på lättnad. Känner mig redan lättnad. Ja. Genom att jag tänker ha. Jag lägger inte. Yay. Vi skorill och allting med denna. Och mushroom ställe. Okej. Musik, bam, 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 bam. Varelser, väder, har vi som musik, kan vi ha lite 50, kan ha huvudvolym på den. Spelare, block på den, jukebox av. Feriga varelser, bam, bam. Det är perfekt. Okej. Här har vi grisar. Och lite mat från dem. Äckliga grisar. Äckliga fan. Behöver ullen från dem. Där är en lagga till det till dem. Kyckling. Det är sin mamma tar allting. Okej, vi har workbench, har vi. Oj. Nej. Oj, oj, oj. Vi måste göra en furnace. Alltid bra att ha. Där, ja. Kullersten. Nej, vi har vi inte kol här. Men vi måste göra mat. Så ligger den där. Då har vi all den där woodden. Jag tror jag måste börja om världen nog. Förlåt. Men. Tror jag är tvungen. Ny världen ska heta. YouTube. Överlevnad. Jag ska göra någonting så tar vi på den. Nej, vi ska. Skapa en ny värld. Skapa en ny värld. Jag är tillbaka, Okej. Spawna in snöbajan. Kolla fåglar. Follow me. Hej. Hej. Stupid bird. Jag har varit i min chest nu. Där. Nice. Lite mat också för dig. Bing.
Hit får vi gå. Vi får glede til den finnes i LOL. Eller? Han var... nice. Har vi mer kål? Jag vill inte bo här. Där har vi kål. Jävlar mycket kål. Kål behöver man alltid. Det är bra i början. Den här bajan är inte roligt. Som jag verkar ut denna. Och nu har jag lite verktyg också. Jag har ju träd. Väldigt mycket träd. Så... Nej. Bordet ska vi inte slösa i. I den här. Så. Bussfärd. Ni är sådär. Ni kanske kan köra. Zombie, what the hell? Vad är du här? What are you doing here? Är det där djur? Är det där som jag siktar ner? Nej, det är inte det där. Så att man kan zooma in. Kontroller. Nej, ingen aning. Okej. Okay. Move on.